Det finns i Appalacherna en liten fattig, otillgänglig by som heter Yolo. Det här är kyrkan i Yolo. Och vad som försiggår här varje helg är någonting mycket kontroversiellt. Den typen av gudstjänst som vi nu ska bevista är förbjuden överallt i USA, utom just här i West Virginia. He had lost everything. Amen. Thank God. There's joy in this. Thank God, I said there's joy in it. Get up. Thank God. Det som gör gudstjänsten ofattbar för en utomstående är att ormarna är giftiga, fruktansvärt giftiga. Två av församlingens medlemmar har dött av ormbett och Kirby Hollins, han blev nyligen biten och han vet inte om han kommer att överleva. I lost about 3 pints of blood and the Lord stopped that. Ain't been to the doctor since I've been bit. I'm just waiting upon the Lord to move for me, you know. Och så tar Kirby upp en skalleorm i sin friska hand och hoppas på sin gud. Och dansen går vidare. Då och då finns det de som dricker gift, strykning är det. Andra talar i tungor och driver ut onda andar. De följer Bibelns ord bokstavligt, närmare bestämt Markus evangeliet. They shall speak with new tongues. They shall take up serpents. And if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. En av dem som varit med länge är Dewey Chafin. Han har också blivit biten, inte en gång, utan 118 times. This one here, I got bit like on Saturday with copperhead, and then next weekend I got bit the rattlesnake on that one. It hurts bad. We stand a good chance with copperhead not dying, but a rattlesnake you might have a 50-50 chance, maybe. And without God you stand a very, very little chance of. Ja, det är Guds försyn som avgör, menar ormdansarna. Det handlar om fattiga människor i de mest isolerade bergstrakterna i USA. Men det handlar inte om en samling missledda tokstollar, säger forskare som studerat sekten. I don't think they're crazy at all, and there have been some psychological tests run on individual congregations of serpent handlers. If anything, they seem to be more secure and less neurotic, if anything, than the other congregation. I'm not looking for the riches of this world, I'm looking for holiness. Myndigheterna har försökt förbjuda giftormarna under gudstjänsten. Men människorna här har framgångsrikt hävdat sin religionsfrihet. De äger inte mycket församlingsborna, förutom en bergfast övertygelse. Och den övertygelsen, den tänker de inte låta någon ta ifrån dem. Folke Rydén i Yolo, West Virginia.